Din sämsta sida är... Sen kommer barn 3 månader senare. Ja. Eller inte barn, men du blir gravid. Och det är ju precis det som man också fick se i Love is blind. Det inte räcker med att vi gifte oss efter 6 veckor. Om vi är riktigt galna. Ja, det är inom en snar framtid man vill börja försöka. Tumse Pierre Curta. Hur går det? Katastrof. Jag fick springa efter det här Foodora-budet. Kolla, jag har sprungit i Birkenstock. Ja, jag undrar hur maten ens... Känns som att den har blivit helt förstörd. Ja, men det ser helt okej ut. Eller? Ja, då. Ja, vi får väl duka upp det så kanske det ser trevligare ut. Men vi behöver inte göra en riktig klappa i alla fall. Jaha, vad har vi här då, Meira? Här har vi ju massa mat. Vi tänkte att vi ska försöka få oss en mukbang. Yes, min första. Vi har gjort så här. Vi har kastat ut en frågelåda på Instagram. Bett er ställa alla era frågor. Frågor som vi också fått många gånger tidigare. Och tänker att vi ska svara på dem. Passa på att käka lite middag. Och snart drar ju vi iväg till Filippinerna. Vi ska till Filippinerna. Och Thailand. Och Thailand. Kan man säga att det här är lite som vår smekmånad som vi aldrig hade när vi gifte oss? Men lite så. Vi firar ju nästan 1 år som gifta nu. Ja, i maj. Precis, 2 maj. Ja, och kommer du ihåg när vår första dejt var i kapslarna? Det måste ha varit den 13 mars. Ja, däromkring, mitten av mars. Ja. Och det är ju snart. Så att snart firar vi 1 år eller 1 år sedan vi träffades. Och i slutet av mars... Träffades. 1 år sedan vi hörde varandras röst första gången. Ja. Och under vår resa firar vi ju 1 år som par. Det är lite sjukt. Cool! Ja, men ska vi hoppa in i... Jag är jättehungrig. Ja, jag också. Gyoza. Vegetarisk. Och lite ris. Vad är er favoritmat? Vad sjukt att det kom upp nu när vi ska försöka. Det är ju den ständiga barnfrågan. Ja, den får vi ju faktiskt. Den får vi ju sjukt ofta. Det är som att det inte räcker med att vi gifte oss efter 6 veckor. Och vi har ju sagt att vi är inte jättestressade i den frågan. Vi vill ju gärna vänta lite. Jag tänker att vi har väl kanske lite olika svar där. Men alltså så 3 år i alla fall kanske. Ja, men det är väl ganska rimligt. Ja. Jag tror vi sa när vi träffades eller när vi började prata med varandra första gången. Då sa vi ju 3 till 5 år. Men nu har det gått 1 år. Så betyder det att det är 2 år kvar. 2 till 4 år alltså. 5 sa jag aldrig. Jo, jag lovar. Alltså jag lovar. 3 till 5 år. Jag lovar. Du tog en Oscar-bit känns det som. Såg jag. Ja, en sån här. Man tar allting på en gång. Nej, men jag håller med. Typ. Att det är ingen stress. Nej. Fast 2 till 3 år är ju ändå jäkligt nära. Ja, det är inom en snar framtid man vill börja försöka. Jag känner inte att det är så här... nu måste vi börja... Alltså bara för att vi är gifta. Vi vill ju faktiskt gifta om oss. Det är en annan fråga som vi får in väldigt ofta. Planerar ni ett till bröllop? Och det gör ju vi faktiskt. Vi vill ju göra ett bröllop på riktigt. Det vi gjorde liksom på tv var ju i allra högsta grad också en tv-produktion. Och det kändes som det den dagen. Så att så är det väldigt begränsat med vilka man fick bjuda. Och vi har stora familjer och vi vill göra det på vårt sätt. Men vi vet inte när det blir exakt. Vi håller faktiskt på att titta på alternativ nu. Ja, alltså om man ställer frågan tillbaka till er som tittar. När hade ni velat se att vi gifte oss på våra premisser? Det här var ju långt ifrån vårt drömbröllop som vi hade förra året. Så det är ju det drömbröllopet vi planerar. Men... Så ja, vi kanske kan planera ett bröllop tillsammans. Ni kan väl få skicka in era bästa tips. Ja, verkligen. Alltså tipsa. Om vi är riktigt galna
så gifter vi oss igen i sommar. Då gör vi det redan nu. Alltså, Vi kanske borde bara... YOLO. Om ni får barn i framtiden kommer ni lära dem flera språk. det är ju en jättebra fråga. Jag pratar ju typ 5 språk, men 4 språk helt flytande. Jag pratar ju Dari, som man pratar i Afghanistan. Ryssland. Jag pratar Ryssland. Jag pratar Ryssland. Engelska och svenska, och sen så kan jag också hindi. Jag har inte pratat hindi på många år, så att jag känner att jag tappar det. Kan du säga någonting på hindi nu? Kan du säga jag älskar dig, Oscar? Hur fan säger man jag älskar dig? Så här, den viktigaste frasen i mänskliga vokabuläret. Tumse pyar karta hu. मुझे तुमसे प्यार है मुझे तुमसे प्यार है Karti hu. Tujhe pyar. Alltså, jag har ingen aning. Pyar karti hu älskar dig i alla fall. Okay. Alla ni i Indien och ja. Don't come for my grammar. Men om du säger, kan du säga på jag älskar dig, kör på alla språk du kan. Eller inte alla språk du kan, men de språken du just nämnde. Jag älskar dig. Jag älskar dig. I love you. Jag тебя люблю. Dostet darum. Tumse pyar karti hu. Karta hu. Ja. Vi ger det var godkänt. 5 av 5. Snyggt jobbat. Ja, men i alla fall, vi svarade aldrig ens på frågan. Då var frågan snyggt. Om vi skulle vilja lära våra barn flera språk. Jaha. Alltså jag tycker den är given. Jag önskar att jag kunde prata mer än svenska och engelska. Hade du kunnat tänka dig att lära dig något av mina språk? Ja, alltså absolut. Jag hoppas att det här lilla persiska i mig, det som är inprogrammerat, någonstans mina 25%, kanske bara anammar. Jag får börja träna. Ja. Vi har fått väldigt många frågor om dina 25% persiska gener. Kan inte du berätta lite den bakgrunden? Jo, men absolut, det kan jag göra. Min morfar var från Iran. Han gick bort för några år sedan. Men han är född och uppvuxen i där och liksom var iranier. Och min mormor är helt svensk. Så min mamma föddes i Iran. Och jag är halviranier. Jag har en svensk pappa. Så att 25%, I guess. Men du har inte haft så jättemycket att göra med den persiska kulturen? Så. Nej, nästan ingenting. Min morfar har inte funnits med under liksom, några delar av mitt liv. Utan min familj bröt med honom innan jag föddes. Ja. Så när jag växte upp så hade, i min värld hade jag ingen morfar. För att jag aldrig fått träffa honom. Och sen gick han som sagt bort för några år sedan. Och vi käkade typ persisk mat på lite födelsedagar och middagar. Men that's it. Egentligen. Där har ni det. Det är inte så mycket mer exotiskt än så. Jag brukar säga att jag har håriga armar. Det är det jag har fått med mig. Och hyfsat bra skäggväxt. Men det kan man väl kanske ha som svensk. Du har också så här i dina handlederna. Ja. Den här tycker jag är ganska bra. Är att leva i ett äktenskap som ni trodde? Vad trodde vi ens? Alltså jag hade inte så här. Det är lite som jag trodde. Det är som jag trodde, men också bättre, tror jag. Att på vilket sätt? Jag vet inte, jag tror att jag väldigt länge kände mig så himla så här självständig och bekväm i det. Och tänkte att så här kan jag ha det. Alltså behöver man verkligen en man? Typ att jag kände att så här, allting, det funkar bra. Men man insåg kanske inte att det nog ändå var rätt ensamt. Och nu har man ju någon att dela allt med. Och att vara i en tvåsamhet, och det är så himla berikande på ett sätt som jag kanske inte riktigt förväntade mig. Eller inte ens tänkte på. Och nu är det så här på att alltid ha någon där, även när det är tufft eller när man är glad. Båda de två grejerna underlättar ju att kunna dela glädje med någon och också kunna finnas där för någon, eller ha någon som finns där för en när det är lite tufft ibland, eller man inte mår bra eller är lite sjuk. Förlåt. Det här läsken, vad det nu kan vara. Så att
Det, och sen så är det ju självklart, det finns ju svårigheter, men jag tycker inte de är så jättejobbiga att handskas med ännu. Det har inte ens gått ett år. Ni kan ju fråga oss igen om 3 kanske. Ja, precis. Då kan ni fråga. Jag fick en annan fråga här. I hur stor utsträckning har ni märkt av kulturkrock i era relationer när ni varit gifta? Alltså den frågan tycker jag också kommer väldigt ofta. Ja. Eller hur märks det att ni är från olika kulturer? Alltså jag vet ju att det finns skillnader med hur vi är uppväxta och hur liksom, kulturella skillnader. Men jag upplever inte heller att det är så mycket kulturkrockar. Varken i vår vardag eller när vi hänger med våra respektive familjer. Ja, det är väl några få grejer, typ som när vi är med när vi är hemma hos mina föräldrar. Jag är så här, vi är gifta, men jag kommer ändå från en kultur där man ändå så här visar respekt för äldre på ett sätt. Så jag är ju så här, jag blir jätteblyg. Jag vill ju inte att Oskar får hålla på och pussa mig och så när vi är med mamma och pappa. Det är en sån här respektgrej vi har. Vi behöver inte vara fysiska, och det tycker ju du är lite jobbigt. Ja, nej, men okej, så det är ju för sig helt rätt. Det är väl en tydlig kulturkrock. Ja. Sen är det ju inte så att jag skulle aldrig någonsin sitta framför mina föräldrar och typ hångla upp dig. Det hade känts skitmärkligt. Ja. Det känns lite tonårsfasoner typ. Ja, men jag blir ju alltså så här lite, även om du ska krama eller bara pussa mig när vi är hemma hos dina föräldrar, då blir jag lite så här. Ja, jag märker det. Mamma. Ja, för det är som att du glömmer bort att det är okej. Ja, för jag känner så fort det finns en vuxen, alltså så här, någons föräldrar i bilden, då blir jag lite så här, okej nu. Ja, okej, det är väl en tydlig kulturkrock. Men ja, lite sånt, och sen i vårt bröllop, typ i afghanska bröllop har man en imam, han ställer frågor och man ska liksom komma överens om vissa saker. Och men ska vi ha en imam på vårt bröllop? Det vet jag inte. Om det ska vi få. Ja. Men sånt brukar ske. Och sen så är det så här, vi gör en grej med en spegel, man kommer in dansandes med guld. Alltså, det är mycket sånt. Guld? Ja. Vem ska fixa guld? Jag? Nej, men du förstår. Swisha, jag behöver. Jag har råd att gifta mig igen. Vad är det bästa med varandra och vad är det sämsta med varandra? Alltså det här. Tufft ämne. Jag tror vi är väldigt medvetna om vad de bästa och sämsta är. Och vad den andra tycker också. Titta inte på mig sådär. Okej, bäst och sämsta med varandra. Ja. Ska jag börja? Herregud. Spänning. Det sämsta. Det låter så hårt att säga det sämsta med någon. En bra sidor och mindre bra sidor. Ja. Men det här är kanske inte nödvändigtvis en dålig sida. Det är ju bara den största utmaningen. Och det är ju precis det som man också fick se alltså i Love is Blind. Och det är ju det här med tystnaden. Ja. Hur det kan vara för mig som är väldigt extrovert och kan prata otroligt mycket. Så kan det vara jätteutmanande ibland. Att jag vill typ bara sitta tyst. Ja. Eller inte att du vill sitta tyst, men att ibland har jag svårt att läsa av dig. Jag tror det är det som är det svåra. Att när du är tyst, du kanske är liksom ditt liksom gladaste jag. Men du kan också ha haft en jättedålig dag. Men det är jättesvårt att läsa av var du ligger liksom, på den skalan. Jag tror att skillnaden på oss två är att när du bearbetar tankar och känslor så gör du det i realtid verbalt. Och så ska du prata om allting. Och liksom så här, för att komma fram till egentligen kanske vad du känner. Och det sker här inne för mig. Och då går jag inåt lite. Och då måste jag liksom så här. Och sen. Men det är inte. Jag vill vara tydlig med det också. Det är ingen dålig grej egentligen. Det är bara svårt för en person för mig. Eller en person som jag. Att liksom alltid kunna tolka det. Din sämsta sida är... Jag tänkte när du pruttar, men nej. Nej, det är faktiskt att du... Det är jag också, men är väldigt envis.
Ja. Ja, Why are you so stubborn? det är hon också. Det Och, är det. alltså här kan vi clasha. För ingen ger sig. Ja, vi är lite... Ja, det tar Jag gillar fram att vi våra... bara pratar dåliga sidor. Ja. Det tycker vi. De Det- bästa och sämsta, sämsta är alla. Men man börjar med de sämsta, sen kan man end on a good note. Så bästa sidorna med varandra då? Då är ju väldigt många bra sidor. Jag tycker ändå att de sidorna jag uppskattar mest är ju, jag tror hur omtänksam du är. Du är väldigt varm och kärleksfull, men otroligt omtänksam. Du bryr dig om väldigt mycket i den här relationen, också alla runt om dig. Vänskaper och sådana relationer till din familj. Ja, så det tycker jag. Det är min finaste. Och det är också den sidan som jag såg hos Oscar först när vi, alltså så här i experimentet, först när vi kom hem till Sverige. Och det är ju min favoritsida hos dig, men det var så svårt att se sådana sidor. Dels liksom när man bara sitter och pratar i kapsar, och sen när vi var på Cypern. Så när jag såg de sidorna, främst hur det var med din familj, hur det var med dina vänner, men också hur det var med min familj, då kände jag så här, ja men det här är en otroligt bra egenskap, stark egenskap, and I can work with this. I can work with it. I can work with this. Ja. Vad fint. Ja. Tack älskling. Nu kommer jag ju låta jättetråkig. Men din sida, Meira, är ju, eller finaste sida, det är ju faktiskt väldigt likt. Du är ju också en otroligt varm person och bryr dig jättemycket om liksom, de som står dig närmast. Och she's a helper. Alltså det går, alltså de som står dig närmast, då kan du ju släppa allt bara för att hjälpa dem. Vänner, familj, mig. Men sen så ser du så mycket orättvisor i världen också. Och det finns ju otroligt många. Och där vill du också hjälpa alla. Oavsett vad det är, liksom, manligt, kvinnligt, eller krig, eller svält, eller naturkatastrofer, global warming. Alltså du vill kunna rädda och fixa världen. Och det är en otroligt fin egenskap. Jag älskar det. Jag låg och grät en natt. Ja. Och ska bara gråta du bara. Jag tyckte så synd om, det var ju jobbigt. Jag tänkte, det var många orättvisor och jag blev lite överväldigad. Så jag kände kanske lite för mycket smärta ibland. Ja. Man är highly sensitive. Men just det sa jag kanske i början. Det var ju någon som frågade favoritmat. Ja. Indiskt gillar vi båda otroligt mycket. Vi älskar indisk mat. Ja, du har ju dessutom bott där, så att du har ju fått uppleva indisk mat på riktigt. Det har inte jag riktigt för göra än, utan jag har bara fått uppleva svenne-indiskt. Men det finns mycket bra indiskt här också. Ja, verkligen. Vi bor ju på... kanske så här nordindiskt, men mycket indiskt. Ja, det finns ju några riktigt bra här på Söder, där vi bor. Massa bra. Vi kanske får testa lite indiska restauranger någon gång. Hade ni velat se det? Oscar och Meira testar. Det tror jag. Tycker jag. Det hade jag velat se. Mest för att jag vill vara där och testa. Okej, det här tycker jag är lite kul. Det har ju snappats upp lite här och var att jag var med i Robinson för nästan 10 år sedan. Ja, Stortorsken, eller hur? Ja. Och det var ju liksom, det har ju alla vi här varit. Och det var ju skitkul liksom att åka därifrån och förlora. Men det har kommit en fråga om min Robinson-hatt. Om jag har kvar den. Har du kvar den? Jag har faktiskt kvar den. Ja. Men den är inte här. Jag tror den ligger på vinden hos min pappa. Jag har en hel säck med rekvisita därifrån. Och den hatten köpte jag i Kambodja där vi spelade in. Bara för att ha och skydda mig mot solen. Kanske inte jättesnygg, men väldigt praktisk. Jag tycker det är jättekul att se alla Robinson-klipp med Oscar. De är så liten, så baby. Jag tänker vi kan ta en sista fråga innan vi faktiskt måste typ börja packa. Ja, packa, tvätta, mycket att göra. Ja, och det är tankar kring nya säsongen av Love is blind USA. Är det någon som faktiskt har frågat det? Alltså. Jag gillar den säsongen. För att det är mycket som händer. Den är ju ganska messy, om man får säga så. Men det är för mycket drama. Jag gillar inte så där mycket drama. Ja.
Men jag vet Nej, det är, alltså, ja, de är dramatiska på ett annat sätt liksom, än vad vi är kanske. folk beter sig inte. Alltså ja, det är väldigt dramatiskt och man märker ju att de har lite kanske andra sätt att prata och så, och jag vet inte om... Det känns som att de är yngre också. Eller ja, jo. Ja, men det är en del 27-åringar. Ja, ett par var ju liksom 25-24, det är klart Ja. att de inte är redo att gifta sig. Ja, just det var han killen som... ja, men de här som var Rektor. väldigt... Ja, just det. Och de var väldigt troende. Precis, så jag tänker att så här, när man är ung och tar in unga så är det klart att det är svårare att hitta folk som kanske faktiskt är redo för giftermål. Så att jag tycker att den är underhållande, men den är messy och dramatisk. Och när jag ser vissa av de här scenerna så får jag ont i magen. Ja. Jag känner så här, oj vilken jobbig relation att vara i och sits och liksom så här, jag känner för många av människorna. Och sen så som vi sa också tidigare att så här, som vi sa tidigare att vi får ju faktiskt påminna oss själva också att inte döma folk när vi ser på det här, för att man vet inte hur det har klippts och om det verkligen hände på det sättet, har de kastat om i tidslinjen. Alltså så här, det är så mycket som även vi som har gått igenom allt det här måste påminna oss själva. Och då känner jag att jag inte vill döma någon, även om det kanske utåt sett ser helt galet ut. Så är det här ju väldigt tuffa perioder i vem som helst liv, och så här är det många som sitter och tittar på det. Ja, nej, men jag tycker likadant. Om det är två saker som jag vill summera det med, så tycker jag att säsong 6 är bättre, mycket bättre än säsong 5. Säsong 5 var katastrof. Det här tycker jag ändå är lite i rätt riktning. Nice att det var lite längre tid i kapslarna. Jag önskar att vi hade mer tid i kapslarna. Ja, de visar så mycket mer den här säsongen. Man fick se så mycket från kapslarna, så mycket från alltså, så här, alla paren. Jag vet att det också är fler avsnitt än den svenska. Jag undrar varför man fick se så mycket mer av deras och så lite av vårat. Precis, så det är väl lite det. Men jag tycker att det här är ett underhållande format. Men sen får vi se alltså, så här, hur länge till... Alltså så här, man måste ju vara genuin när man går in i det här. Det är väl lite det jag känner. Jag är tacksam att i vår säsong så känns det ändå som att många var redo för giftermål. Och så nu kan jag bara tala liksom så här, från tjejernas sida i alla fall. Jag känner inte de andra killarna på samma sätt. Jag känner ju dig och jag vet att du är redo. Så att, ja. Nej, men på killsidan var det väl lite blandat skulle jag säga. De flesta var redo att gifta sig och sen var det några stycken som jag upplevde i alla fall kanske inte riktigt var där, utan det var lite mer så här rolig grej. Ja. Men jag tycker man ska ta vara på formatet och verkligen försöka hålla det intakt. Det ska också sägas att när vi spelar in det här, då har vi inte sett hur det går i säsong 6. Det vill säga vilka som gifter sig. Bröllopsavsnitten har inte sänts än. Så att om vi ska göra en prediction nu då. Ja. Vad vi tror, vilka som gifter sig. Vilka har vi kvar? Vi har AD och Clay. Gift eller inte gift? Jag tror inte det. Och jag tror inte heller det. No go på AD och Clay, de gifter sig inte. Tror vi. Vi vet faktiskt inte, vi lovar. Vi har ingen aning just nu. Sen så har vi Jimmy och Chelsea är det va? Den är svår. Alltså jag tror inte, men det känns som att de kanske gör det samtidigt. Eller jag vet inte. Alltså det där känns alltså, lite som, inte, alltså, man kan inte jämföra de två med oss. Men lite så här berg- och dalbana. Som tittare kastas man verkligen mellan hopp och förtvivlan. Precis, och det var ju lite så vi porträtterades också. Att man fram till liksom den sista sekunden inte skulle veta. Så ibland måste jag ju också påminna mig själv när jag ser andra bara, de kommer aldrig gifta sig. Så sa jättemånga om oss också. Ja, precis. Men jag säger nog ändå att de inte gifter sig. Jag såg någon intervju med Jimmy där han pratade på ett sätt som fick mig att tycka att nej men det där vet fasen alltså. Men det kan ju också vara ett sätt att lura oss. Ja, men vi säger nej där då. Nej. Och sen har vi det här självklara paret tänkte jag säga. Johnny och Amy, heter de så? Ja, jag tror det. Ja, Johnny hette han. Ja, hon kanske hette Amy. Hon latina tjejen. De är väl kanske de enda som eventuellt gifter sig då. Alltså tror vi. Ja, det ser ut som det här klassiska paret som är med. Det finns alltid ett par i varje säsong. Typ som Rasmus och Chrissy i vår säsong. Där det är så här, men
det är väl, liksom, finns egentligen inga tvivel. Nej. Så att de gifter sig nog garanterat. Vi har också tvättstuga nu. Så. Ja, jäklar. Ja, så att med det sagt är det dags för oss att avsluta. Ja. Kul Q&A. Bra frågor. Bra frågor ställt av er. Och nästa gång vi ses så kanske vi är i Thailand och Filippinerna. Yes. Då är det solhatt, solglajjor, smörja in sig. Ja. Ja, helt sjukt. Fy fasen vad jag längtar alltså. 3 veckor i paradiset. Ja, samma här. Så det får ni inte missa. Nej. Tune in på nästa så får ni hänga med på lite resevloggande. Hej då! Hej då! Mukbang! Mukbang out!